Det här är någonting som jag aldrig har gjort förut. Men jag tycker att det skulle vara kul att testa. Och jag hoppas att ni också kommer tycka det. Och att ni kommer framförallt lära er någonting. Innan vi börjar så vill jag bara säga att jag jobbar i Adobe Photoshop CS 6. Och till det använder jag en Bamboo Wacom Fun. En ritplatta. Jag tänker inte svara på frågor om ritplattorna och vilka program ni ska använda nu, därför att det är helt ärligt inte särskilt relevant beroende på vilken sorts bild man ska göra. Därför att man behöver inte Photoshop för att göra en bra bild eller en ritplatta. Jag vet många som gör extremt fina bilder utan båda. Men med det sagt så fortsätter vi. Det här lilla projektet som jag gör är en tack för 1500 följare på Instagram och 400 subscribers här på YouTube. Så det ska bli jättekul att få testa det här med er. Jag har inte gjort det här så särskilt många gånger, som ni kanske märker. Jag är inte särskilt bra på att prata spontant eller prata bara sådär framför en kamera. Inte nu för det här framför en kamera, men ja, ni förstår. Så ni kommer få stå ut med att jag säger lite dumma saker och lite konstiga saker och att jag säger om ganska mycket. Så ja, ni får helt enkelt förbereda er på det. Den här redigerings-walkthrough-serien, eller vad jag ska kalla den, kommer att bestå av fyra delar. Men jag kommer inte avslöja nu direkt vad varje del kommer innehålla. Jag kan i alla fall säga att det alla kommer att göra med att jag redigerar en bild. Så ni kommer få följa med hela min arbetsprocess helt enkelt. Så det vi ska titta på idag, det är hur jag klipper ut bilder eller objekt från bakgrunder och lägger in dem på en ny bakgrund. Och det är kanske inte så jätteroligt, men det är en ganska viktig del. Så ja, jag hoppas att ni lär er någonting, så fortsätter vi. Okej, jag spelade in det här en gång först, men istället för att det skulle bli bra, för ljudet var bra, jag lyckades faktiskt prata normalt, men på något sätt så snabbade videon upp sig så att den tog slut under tiden jag pratade och jag hann inte riktigt med eftersom att videon varit mycket snabbare än vad den borde ha varit. Så jag får göra om det. Men ja, i alla fall. Det vi ska göra idag är att kolla lite närmare på det här verktyget som heter Pentool. Används för att skapa banor. Som man antingen kan skriva på, eller som man kan fylla med färg, eller som man kan använda för att klippa ut saker. Det här verktyget är ganska komplicerat i början, innan man har lärt sig hur det fungerar och hur man ska använda det. Så jag rekommenderar att om ni inte vet hur man använder det, så kolla på tutorials, antingen på YouTube eller på DeviantArt eller någon annanstans. Bara, jag fick ett mail. Bara kolla upp någon tutorial, det finns överallt. YouTube är ganska bra faktiskt. Men i alla fall, det jag ska börja med är, är att sätta en fast punkt som jag alltid börjar göra med högst upp här vid örat. Ni kan bli lite förvirrade om ni aldrig har sett hur det här verktyget fungerar förut, men det är väldigt simpelt eftersom man har lärt sig det. Nästa sak man gör är att man klickar och håller in och drar. Så bildas det en sån här liten finurlig sak som jag tror att de heter Curved Anchor Point. Jag är inte säker. Oj. Det kan heta någonting annat också, men det ser ut så här i alla fall. Det som är så finurligt med det här verktyget är att, nu ser ni att jag råkade klicka för långt ut, så att
Om jag klipper ut den här hästen nu så kommer man få med en del av bakgrunden och det vill vi inte. Så då kan man hålla in kontroll och då dyker den här muspekaren upp istället för den. Och så håller man över den gråa punkten i mitten, den som är som en fyrkant. Och då kan man flytta på den precis hur man vill. Så flyttar man den lite närmare. Så. Och kan fortsätta med att sätta punkter, helt enkelt. Och fortsätter liksom runt hela hästen. Eller, ja, det här funkar inte bara på hästredigeringar från spelet Star Stable, utan det funkar i alla typer av bildbehandling och redigering. Principen är liksom densamma. Så att det här verktyget är väldigt väldigt mångsidigt. Kan användas till ganska mycket olika saker. Jag lärde mig använda det i första året på gymnasiet. Det är alltså 2 år sedan. Jag förstod ingenting först innan jag började använda Photoshop, kan jag inte säga, för jag använde Photoshop sedan jag var 10. Men det här verktyget är som inte så svårt egentligen. Det är mycket svårare än vad det ser ut att vara. Nu babblar jag bara, nu vet jag inte vad jag säger. Men det här, nej. Jag sa ju att det här verktyget är svårare än det ser ut att vara, men det är lättare än vad det ser ut att vara. Det är verkligen inte särskilt komplicerat alls. Och det går väldigt fort att använda det faktiskt. Den här videon börjar redan bli relativt lång. Så att jag tror att jag ska snabba upp den här lite grann. Eftersom att, ja, det enda jag kommer göra är att göra precis samma sak nu. Jag kommer följa konturerna av Miss det här hela vägen runt och lyssna på det. Jag pratar inte särskilt intressant, för jag pratar inte om särskilt intressanta saker. Så jag tror att jag ska snabbspola här lite grann. Det är som sagt inte särskilt intressant att kolla i 20 minuter när jag sitter och markerar den här hästen. Det kommer bli lite snabbspolning i de här videorna. Det kommer inte vara full time, om man säger så, i de hela, därför att en redigering som jag gör brukar ta runt, ja, minst 2 timmar ungefär brukar de ta, beroende på då hur noga jag och petiga är vid tillfället. Så ja, ni får luta tillbaka och kolla, så snabbspolar jag under tiden. Så där ja, nu sparade vi in ganska många minuter där. Toppen. När jag avslutade så klickade jag bara i samma prick som jag började. Och då slutar man som den här pathen. Eller typ vägen, eller formen, den här grå cirkelgrejen, ja, den slutar man i alla fall. Nu lät jag väldigt göteborgsk där, men okej. Nästa grej som vi ska göra är att föra över den till bakgrunden. Och just nu kan man inte göra så mycket, utan man måste göra en markering först. Så man högerklickar och väljer Make Selection. Och klickar på OK. Och då kommer det upp en sån här streckad vit och grå, eller vit och svart, här är den faktiskt, linje. Som vi sen kan föra över till ett annat dokument. Jag har redan min bakgrund utvald och inlagd i Photoshop, så att vi behöver bara kopiera bilden från det här dokumentet in till bakgrunden. Och det gör vi genom att klicka på Ctrl-X. Gå in på bakgrunden. Oops, här var från förra gången när videon misslyckades.
och klickar på Ctrl V, så får vi fram hästen på bakgrunden. Och som ni kanske ser så har jag en vinterbakgrund. Bakgrunden har jag hittat på Star Stable Online Backgrounds på Facebook. Googla på det så hittar ni den sidan, eller sök direkt till Facebook. De lägger ut jättemycket användbara bakgrunder till oss lata redigerare som inte orkar göra egna. Eller inte orkar redigera bort hästen från bakgrunden. Det vi ska göra nu är att referensbilden jag har valt är vänd åt andra hållet. Så att vi ska också vända våran häst åt andra hållet. Och det gör vi genom att klicka på det här verktyget som heter Move Tool. Och det är bara att man kan flytta. Det är det gör. Och omforma och sådana grejer. Så det vi ska göra är att klicka på Ctrl T. Så kommer det fram en ruta runt hästen. Gör det inte det så... Nej, det var inget. Jag kom på att det gör alltid, det spelar ingen roll om man klickar på Ctrl T. I alla fall, nästa sak som vi gör är att vi högerklickar och väljer Flip Horizontal. Och då har vi fått hästen sådär. Eftersom att jag redan har gjort det här en gång, men inspelningen på den vart inte särskilt bra, så har jag redan gjort det på det här. Eftersom att vi ska ha... Tanken är att hon ska vrida huvudet lite grann. Och då har jag fotat henne framifrån också när hon vrider på huvudet. Så att jag har även redan markerat ut den och jag har gjort det på precis samma sätt. Så jag orkar inte göra om det för att ni har redan sett en gång. Samma procedur. Ctrl-X för att klicka ut. Gå in i dokumentet och Ctrl-V. Och samma här, vi måste flippa henne. Ctrl-T, högerklicka, välj flip horizontal. Sådär. Nu har vi grunden att jobba med klar och utklippt. Och det var faktiskt allt jag hade att visa i del 1. Nästa del kommer vi att repositionera lite. Repositionera. Det var inte så lätt att höra vad jag sa det första gången. Vi ska även göra lite andra småfix och grejer. Så det ska bli intressant. Vi ses då.